Ja, men nu verkar det ju som det. Har tagit sig ordentligt, så nu behöver han nog inte kasta fler. Nu är det bättre att han rider till doktorn, för han var ju skadad. Så. Men. Hej och välkommen till ännu ett avsnitt av Depraved. Som ni kanske såg just nu så är det höst på gång igen i spelet. Jag har spelat vidare lite sen sist. Jag har byggt en Undertaker. Jag har kyrkogård. Håller på att bygga fler shacks. Går alltid åt. Jag har byggt en grain farm. Har en till hunter för att ja, vi behöver mat inför vintern. Jag har fått syn på ekonomin ner som bara går neråt. Och vi är på 3257 minus nu. Och som jag sa i förra så vid minus 5000 så är det game over. Jag hoppas inte att vi kommer dit. Och som ni kanske såg nyss, så det är ju två gravar här. Han har ju redan begravt två stycken. Våran Undertaker. Och den ena var en bandit som den här ganslingen sköt här. När han försökte ta den där metal partsen som ligger kvar. I och för sig, jag bygger ingenting just nu. Så jag kan tänka mig om vi behöver bygga något så kommer de säkert gå och hämta dem. Men vi måste göra något åt ekonomin. Min 62. Jag vet inte vad det är per. Varje timme. Shit. Inte bra. Och här borta har vi då ett bandit camp. Jag har haft en anställde en ganslinger väldigt tillfälligt som bara fick åka ut eller rida ut hit, och han sköt en bandit. Jag tror inte det är någon bandit kvar i tältet om det inte kommer nya, men tänkte att vi skulle prova ta den här ganslingen. Vad är det där för kille? Det är jägaren, han har ju vapen, men han kan vakta den här delen av stan. Santiago Lawless, han ska få mounta sin häst. Då trycker man på höger menysknapp, har jag upptäckt. För att beordra dem liksom. Det var det som jag gjorde fel när gubben skulle till sjukhuset. Jag höll jag klickade på gubben och klickade med vänster menysknapp på sjukhuset. Gick inte så bra. Men han ska få rida ut till det där bandit campet. Och så ska han elda upp skiten. Jag tänkte inte på det sist. Han som jag skickade ut dit då, han kastade ju en flaska, då kom banditen ut. Så sköt han honom, och sen skulle jag givetvis ha eldat upp tältet. Men det blev inte så. Nu har jag den här vargen igen. Här ligger en varg förresten. Skötte den i förra avsnittet. Tror det. Nu ska vi se. Han är inte så snabb. Nu. Hit kan vi rida. Titta. Nu kan vi göra att han rider skitfort hit ut. Attackerar det där. Tror jag. Jag tog han vägen. Nu kommer en ny ganslinger också någonstans. Men var tog våran vägen som ska rida dit? Här kommer han, kolla. Oh yeah. Får vi se om det finns någon bandit i tält eller hur? Det fanns det. Attackera honom.
attackerar han igen. Va? Nu bränner ner tältet. Jag har ett handklovar på honom, men jag har ingen sheriff så jag kan inte arrestera honom. Ser ni det? Två små handklovar här. Attackerar tältet igen. Jag har inte syntes sådär. Nu. Nu verkar det bränna ordentligt. Då får väl han rida till doktorn istället då. Om han är skadad. Han gjorde ett bra jobb. Hoppas den här dör här nu i elden. Enter doktor. Så. Han kan ju rida faktiskt snabbare dit. Han ska få fortsätta vara på hästryggen. För det är ju rätt bra. Fyra kött. Kan de ta direkt. Kan de också ta direkt. Jag tyckte det hoppa upp något sånt. Men det var kläderna som var fulla också. Men det är fortfarande minus 62. Alltså vi går närmare och närmare det där. De säljer en del saker. Antar alltså att det är att bygga shacks så vi får in hyror. Det kanske enda sättet att försöka vända det här. Nej, inte. Vi kollar bara. Vi har inte plankor så det räcker, tror jag. Det måste vi ha. Vi har massor med plankor. Nej. Ja, de håller på och bygger käks alltså. Det är ju... Kolla, nu är han på väg in här. Våran hjälte. Och de här vargarna. Ja, han har bosatt sig här, den här gans... Nej, det där är en annan gans. Vad är det här för ganslingar då? Han är ju inte... Vi har ju inte råd då. Kan han inte hjälpa till att jobba istället då? Han får gå runt här lite. Sen får han väl rida därifrån om han inte... Om han inte hjälper till. Och här är det fullt. Ja just det, här håller jag också på att bygga ett check. Ja, men då har jag ju lite på gång. Och, vad nu då förresten? Vad är det här? Gå till doktorn då. Han har influensan. Här kommer en till. Också gå till doktorn. Här borta kommer en till. Det verkar vara... Ja, det är ju vintern som är på gång helt enkelt. Jag skickar dem till doktorn. Jag vill inte missa dem. För då missade jag väl hyran antar jag. Och hyran minus 62. Kan vi sälja något här? Vad har vi mycket av? Är det rätt mycket firewood? Grain har vi alltid mycket. Kläder har vi redan, ligger här till försäljning. Och en del går ju åt, ni hör ju, de hostar ju. Firewood ska vi nog inte heller sälja, för jag tror vintern alltså det är. Nu är vi över 4000 minus. Och det har blivit en snöstjärn här nere, det är vinter. Ah, det stod just mitt på skärmen också. Hur ska vi få pengar? Jag vet inte. Var ska hon nu då? Här har vi en till skadad. Det är en bandit. Det är han som kommer. Ska han få hjälp av våran doktor?
Nej. Nej, nej. Skjut den en gång till. Ger han sig iväg här, han som inte fick något jobb. Det gör inget. Skjut banditen nu så ordentligt här nu så han försvinner. Bra. Mitt på bron dog han. Good job. Santiago Lawless. Nu går han tillbaka till att patrullera här. Men det är väl rätt bra. Då kan han vara snabb om det kommer fler vargar och björnar och skit här. Och han patrullerar warehouse här inne. Jajamän. Nu ska vi se om Undertaken. Han tar banditen, eller? Han är hos doktorn, va? Han är inte sjuk. Han kommer där och går. Vi snabbspolar lite får vi se vad han gör. Jag tror han kommer åka ner och hämta banditen faktiskt och begrava honom. Han gick in i sitt hus. Han begravde den här banditen. Men den här verkar han inte bry sig om. Kanske är för att den ligger på bron. Kanske räknas som att han ligger i ån eller någonting. Det är ju, spelet är ju pre-alpha så det är ju långt ifrån färdigt liksom. Ja, vi kör normal hastighet. Men som sagt, jag fortsätter spela. Ska försöka vända siffrorna. Det har gått ner lite här nu till 42 i alla fall. Tillbaka och lyssna på flugorna. Måste ju gå och... Ska se. Jag vill inte få honom att... Vad står det? No weapon bandit. Kan han inte... Ta bort honom alltså. Kan han inte. Nu var det någons område som var tomt. Och det är nog han sa. Men han har ju mer. Han har ju massor mer här nere. Så. Tror det var han. Så vi ska kolla de andra jägarnas också. Där finns det bison. Så har vi en jägare här. Och där finns det massor med bison. Och kött vi har. Oj, oj, oj. Ja, det minskar lite, men det är fortfarande alltså mat och sånt är bra. Vi är på minus 27 per timme. Det går åt rätt håll sakta, men. Om jag lyckas vända det här innan 5000, det är tveksamt. Men det är ju min första riktiga stad, så... Om det inte går så kommer jag starta om med en ny stad. Men jag fortsätter försöka få upp fler checks. Hur mycket har jag metall till då? Jag har 7 metal parts. Varje check tar 2. Ja, men jag kan bygga en del checks till. Och sten och trä, det fixar de ju själva. Och vintern kanske är slut snart, men det gör den ju inte. Att det är ju en bit kvar innan den är slut. Jag har sett det här nere nu med årstiderna. Den har jag missat innan. Jag såg bara snöflingan, jag såg inte den där mätaren. Detta är sagt. Jag skulle vilja ha bort den här, för jag tror att han kan liksom sprida sjukdomar när han ligger där. Hade han blivit skjuten här inne, då hade han ju blivit begravd. Men ja, vi får se. Förhoppningsvis så blir det inga sjukdomar. Lyssna på snöstormen. Det är mitt i vintern. Men vi har lyckats fått grönt här på siffrorna. In ut per timme. Vi jobbar på att bygga fler bostäder. Befolkningen växer. Vi är uppe i 35 pionjärer nu.
Jag hoppas att det är nog för att vända det här. Vi har 5 hästar i stallet. Det är ju 125. Ja. Nej. Jo, där. $125. Det är väl det man har, eller jag har, som jag kan skicka iväg riktigt snabbt. Skulle ju kunna sälja plankor eller något. Jag tror jag fick 4 dollar styck, så det tänker jag inte göra. Tycker det är alldeles för dåligt. Grain har ju sålt. Jag har 6 kvar. Det produceras ju inte mer just nu, för det är ju vinter. Jag skulle kunna sälja de 6, för jag tror inte jag har någon nytta för dem om jag inte har några grisar eller en kvarn så jag kan göra mjöl av det. Så de skulle jag ju kunna sälja. Det är ju lite pengar in. Ja, $12 eller vad var det? Det skiter vi också. Alldeles för lite. Eller vart det så nu ändå? Ja, det blev det. Nu hörde jag ett skott också. Någonstans var det någon som sköt. Jag har varit en jägare, men det var det nog. Jag är rädd för att det var en bandit här. De har ju banditernas tält här, det brann ju upp. Men det kan ju komma nya. Fortfarande bara 2 gravar, men den här har dispona. Den banditen som låg där. Ja, det är jägare. Ja, sakta men säkert. $13 per timme. Går vi åt rätt håll? Grodorna, de... De låter fast det är mitt i vintern. Ah. Jajamän, då var våren på gång mot Wellerstown. Men det ligger fortfarande rätt mycket minus. Dock så får vi in lite pengar. Men så har det då kommit ett nytt bandit camp här. Jag tänkte väl skicka dit våran gunslinger, men det är ju fullt med vargar i skogen runt om också. Så han har skjutit en varg här. Har spelet pausat just nu om ni undrar. Tror inte det är någon mer varg i skogen här innan fältet, så vi skickar dit den, får vi se vad som händer. Bara inte den här lägger sig in nu. Oj. Du rider åt fel håll. Du ska... Vi vänder den först. Nu. Jag var på väg åt andra hållet. Det var därför det blev sådär. Den här vargen är farligt nära. Nå, det är 2 vargar. Åh, bra. Han ställer sig bakom tältet och börjar elda. Det är ju... Tackar honom också. Jag ser inte jag vad som händer. Jag tror att båda är skadade. Där sköt han banditen. Fortsätt attackera det här som för att... Mer flaskor, va? Jag vill att det ska brinna upp tältet, alltså. Oj, det är massa kvar där. Det var en liten mätare där om man klickar på tältet. Jag hoppas han fortsätter nu tills det... Ja, men nu verkar det ju som det. Har tagit sig ordentligt, så nu behöver han nog inte kasta fler. Nu är det bättre att han rider till doktorn, för han var ju skadad. Så. Jajamän. Och jag kommer fortsätta bygga fler shacks för att få in mer hyrespengar.
för att få ner, alltså. Jag måste ju... Alltså nu går det ju ändå rätt fort åt rätt håll. Jag måste få det och sen måste jag bygga en pig farm, tror jag. Kanske även en sheep farm och en mill. Men sen har jag också kunnat... Jag kan också bygga större hus nu, så de kan det bara fyra i. Men då måste de bli settlers. Och då tror jag, när man bygger ett sånt här, då kan man uppgradera dem till settlers. Men settlers, de vill också ha en träkyrka och de vill ha mycket annat. Så jag kommer lugna mig med det. Tills jag är på plus i alla fall, tror jag. Kanske en bit in på plus. Så det blir inte i det här avsnittet. Utan... Jag tror det får vara nog för idag, helt enkelt. Och just det, här kommer våran ganslinger. På väg till Dropton. Så lämna gärna en tumme upp, så syns vi en annan gång. Hejdå!